Tja, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Den här har stått i ölkylen länge och det innebär ju också att den är lite kall tyvärr. Det är en Brewery Keys, det är en Pastry Train Pecan Pie. 13%, 13,1. Ja, jag gillar ju pekan och grejer. Och det, jag har skrivit på min fusklapp att jag ska läsa. Jag gjorde det. Det stod fan inget intressant. Så jag tänker att vi bara kör i allting. Jag har specialbeställt den här i en ölgrupp. Min favoritölgrupp för 62 pengar. Ungefär så. 99 EBC, alltså den borde vara ganska jet black. 39 IBU, det skiter man ju lite i en sån här stil. Men ja, så är det. Häller upp sådär och får lite 11 grader står det att den ska vara. Den här är faktiskt kallare, tyvärr. Bra, snyggt skum. Ja, det här är snyggt. Det här är snyggt, så är det ju. Lite snuvig. Smakerna, jag har all... Kanske någon gång jag tappar lite smak och så. Doften kan ju vara så där, men eller ja, ni fattar, men lite så träigt kanske. Pickar ni? Jag vet inte. Det kommer inte fram jättemycket, men här garderar jag mig för min förkylningsnäsa. Smakerna borde sitta, för det har jag aldrig tappat per se. Men, nej, men jag släpper det. Jag tycker det känns lite träigt, kanske cikoria i aromen. Men det blir jättesvårt, förlåt min förkylning. Ja, vi slutar dofta. Hej! Balanserad, bra, choklad. Pekan är gott. Nice. Och kolla på, jag vet inte, jag sitter lite långt ifrån. Kolla hur det sitter kvar på. Det bara åker ingenstans. Det är som geggamoja på glasväggen. Sick! Av det jag nämnt finns ju där. Men det är ju inget som liksom blir... som sticker ut. Det är mycket och det är gott, men det är inget som liksom oj det här och oj det här, utan lite pekan, lite choklad, men thick och balanserat som fan. Ungefär så. Absolut, den är lite för kall. Det kommer kanske att fram lite mer smaker sen. Det gör det. Den är lite för kall. Det var det här hänsyn till när jag sätter mig betyg. Antalsnittet 387. 1592 ratings när jag researchade. Det är... oh, det är faktiskt flera månader sedan. Det kanske är 1600-1700 ratings nu då. Jag vet inte. 387. Nej, men det är gott. Och jag tror den kommer växa på. Jag kommer avrunda uppåt i min bedömning för att den här, den är F-kall. Det är orättvist här. Som alltid hemma. 62 kronor. 387. Nej, men fyra helt enkelt. Pastry Train, Pecan Pie från Brewery Keys. En fyra. Tja, lite för kall. Den är snart en fyra. Hej. Thank you.